Hej på er, det var inte igår min son. Jag vet inte vad jag ska säga för att det, är så här, det var så länge sedan jag fick man känslan. God jul får jag också säga. Jul har varit sen jag la upp en video sist. Och anledningen till varför det inte kommit upp en video är att jag har legat sjuk 2 omgångar på bara några veckor. Alltså så här att jag blev sjuk. Sen så trodde jag att jag blev lite frisk i några dagar. Sen blev jag sjuk igen. Och sen så var det julafton. Ja, helt enkelt. Därför har det inte kommit en video. Och sen så har det varit så himla mycket med jul. Handla sista julklappar. I och med att jag har varit sjuk har jag varit så himla trött också. Och hostat. Alltså under nätterna jag bara hostar. Jag har haft fett ont i halsen. Nu idag har jag ont i halsen, men generellt känner jag mig frisk och pigg så. Men det är liksom så här små symptom som bara sitter kvar och inte vill försvinna. Det är frustrerande, men jag ville väldigt gärna liksom komma igång och filma liksom. Men det är inte kul heller att vara sjuk liksom. Men den här videon handlar egentligen inte om julafton, utan det ska handla lite mer om nyår. För att jag ska ha ett litet häng här med några tjejkompisar på nyår. Carl, han jobbar, så att det passar bra att vi är här liksom. Jag har lite så här, jag behöver handla in. Och sen så vill jag gärna fixa mig lite grann. För att ja, jag vill färga ögonbrynen. Jag måste skruva av min brun utan sol. Imorgon ska jag göra naglar. Nyårsnaglar. Och sen så vill jag göra brow lift och lash lift. Alltså bara såna här små grejer. Bara pyssla om lite. Och sen så håller vi på att tvätta igenom all tvätt. Och ni vet hela den här. Det köret liksom. Av Carl så fick jag bland annat den här. En ny sån här parfym. För det här är min absoluta favoritparfym. La Viespel. Hur man uttalar det. Och det här är 100 ml. Jag hade en mindre tidigare. Som tog slut. Så jag fick den. Så glad över den. Det här är liksom min dagparfym. Sen så har jag den här från Giorgio Armani. Den här röda. Som jag har typ om man så här ska ut. Typ så här på middag. Eller så här lite tyngre doft liksom. Och den här är lite mer vardaglig. Så det här är jag. Så klar över. Jag blev så himla varm. Jag ska ta och slänga in en tvätt. Vart är tvättkorgen? Det är verkligen så här samlats så mycket tvätt nu under den här julveckan och så. För att vi har inte riktigt haft tid att göra det här. Men igår så höll vi på hela dagen och tvätta. Massa tvättar. Nu är det bara den här tröjan som ska handtvättas kvar. Så är det tomt. Jag ska ju då ha nyår här hos oss. Alltså jag måste ligga här någonstans. Ja, så. Jag ska göra nyår här. Alla vi har fått liksom varsin så här grej som vi ska ansvara för. Så att jag ansvarar för snacks. Så att jag ska göra någon rejäl himla charkbricka. Här har jag köpt in massa olika grejsmåser, oster och ost. Ja, massa ost och salami och prosciutto och allt sånt här. Och sen ska varje person ansvara för en drink. Så det ska bli jättekul. Bara väldigt litet liksom. Vi vill ju inte dra ut eller någonting, för det är för 17 nya restriktioner och allt sånt där. I alla fall, så det ska jag köpa klart för idag. Jag behöver köpa marmelad bland annat till det. Och sen så vindruvor får jag köpa precis typ samma dag så att de är fräscha. Men sånt här går ju att köpa. Och sen ska jag köpa någon chipsgrej och sådär. Men vi kommer ju ha liksom så här både förrätt, varmrätt, efterrätt. Riktigt så kul. Så där ser jag fram emot. Carl, vi behöver slänga skräp idag. Det är väl bara gå och slänga, Kasper. Kasper, vad säger han? Mm. Aj så.
Yo, I pitch wisdom for the kids them. Solid as a prism, keeps a funky rhythm. If I want it, I go and get it. My blood thicker than water, we up like a zipper. My jeans seems got ashes from the plane. I'm elevating and crashing in the bed, but it's... Okej, så att det är då ärende dags. Och vi vet ju alla by now vad jag har på mig då. Då har jag ett par träningstights. Vi har ju en stor, sliten tisha när jag ska fixa och dona. Och här har vi då massa skräp som ska slängas. Har även den här påsen. I'm a real wifey. Det komiska i mitt och Karls förhållande, det är faktiskt att Karl brukar ha... Det är svårare att bestämma vad man ska på sig när vi ska åka iväg. Ja. Ja. Det roliga här är att hela den här outfiten har han fått i julklapp av mig. Jo, jeansen. Men det är ju samma jeans som jag alltid har, så det jo. Men du har ju fått dem av mig. Skorna har jag fått av dig. Nej, men jag tänker klädmässigt. Mössan har han fått av dig. Nej. Den här mössan. Men den här. Och den här. Men jag passar inte den här heller, så det spelar egentligen ingen roll vilken mössa jag tar. Men ta den bara. Jag säger det, han tar så lång tid på sig. Ser man. Ja, det är man. My rooftop and watch the world go, penning this shit inside my journal. Look up at the stars as I burn slow. Head to the veil over by Shrouds. We in the house with the herbo. As I throw on my starter, once my ignition start up, it's go time. And we ain't even hit our prime in no time. In the city living, spending past our limits. Put my all up in it, only play to win it. What's the status quo, what's the scenario? Kicking mad flavor as for hoes, we don't save a dough. Put them to the side like a page of dough. Cut them off clean like a tape up though. Really think you dream until you wake up though. Everything is custom. If they ain't want it, then fuck them. If they ain't part of the process, can't trust them. Double cup and sipping, bought a new roll, eating true rolls. I mataffären, chips till nyår, pizzor för vi orkar inte laga mat sen, glass till mina drinkar. Vi har salta pinnar till nyår. Det sista till skärken, någon marmelad och kronärtskockshjärtan. Aldrig ätit, men... En sån här, ni vet, sån lökskärare, 40 spänn, 50 spänn. Två stycken sån här containrar, eller vad det heter, till mina naglar. Alltså nagelgrejer, för jag behöver organisera med det. Nya Swiffer-huvuden, eller vad man ska säga. Klorin, den här som jag ska ta med till stallet och hänga upp. Tandkräm, tejprullar, lock till lådorna, galgar till mig och Karl och en badrumsmatta. Det finns verkligen inga snygga badrumsmattor, men den här var ju söt och stor, för vi har rätt mycket space att fylla upp. Den här fick Karl av mig i julklapp. Är du nöjd över den? Ja. Men nu ska jag byta den här, förstår du? Ur vägen. Ah, fin. Pretty. Di-di-di-di-di-di. Gratis fotcontent till alla fotfetischare. Ja, nej men det var det vi handlade. Så där då, nu har jag organiserat här. Så ni ser att jag kan stapla så här då. Så här har jag gel. Här har jag glitter och stickers. Här är den här stora lådan med massa grejer. Och här har jag nagellack. Men det här är för högt så jag kan inte ställa den på den. Men det blir skitbra. Jag har faktiskt börjat gilla falukorv rätt mycket. Ja, det är gott. Mm, det är faktiskt det. Skriva slut ska jag göra. Men vi kan ta en pengar från pappa. Jag ska plocka fram mitt kit. Lash lift och så ska jag göra lash brow lift nu helt enkelt. Och sen även färga mina eyebrows. Och så ska jag kolla på, vad heter den? Jag måste gå in på Dplay. Jo, True Love, Sverige. Jag tycker den är lite rolig. Jag gillar såna program. Och så ska jag tända ett ljus här. Det fick jag av Karls syster. Det här är jättestora från Rituals. Så att den har tre stycken vekar. Och det luktar faktiskt väldigt mycket om den när man bränner, så det är nice. Vad snygg du har. Alfons, hur ser jag ut, va?
Tack. Snyggt. Så då, klockan är nu 4:10 och jag ska be mig till stallet. Det har varit en annorlunda jul i år nu när jag är hästägare igen. Men det var faktiskt väldigt mysigt att på julaftonsmorgonen åka till stallet, fixa och dona, säga hej till Memphis och sådär. Men i alla fall, nu ska jag dit rida. Jag får ta och göra någon mer stallvlogg snart. Oj, hjälp. Så jag kan filma mer ingående, för att när jag har mina vanliga vloggar så brukar jag inte filma så jättemycket i stallet, helt enkelt. Men ja, nu har jag något öga. Yes, fat like a sumo and I'm high off the Uno. Chilling with the crew playing Uno. Niggas trying to front but it's coolo. We on our way up so it's kudos. Trying to get the moolah, cop a tuto. I need a big crib with a blue nose. Step into my dreams like it's Euro. Playing pool with the cool vibes by the poolside. Shorty asked me what's my shoe size. She think I'm too fly, but I'm really too high. And I ain't with the rah-rah. Hit her and tell her bye-bye. Already got my Nala. Young Simba in the flesh on the high rise. It's all about the commas and the dollar. Devils wear Prada. It's just another saga. It's just another saga. Mental health check. Wallet on me check. Another day check. We put them in check. Spliffs on me check. We got it on deck. Checks on check. On to the next. Mental health. Nej, du ska inte äta kameran. Det är så himla immigt. Eller vad säger man, dimmigt. Ja, vad man nu säger. Men nu är jag klar i stallet, jag ska åka hem. Det var trevligt för att jag stötte på två kompisar. Så att vi red tillsammans. La upp cavalettibommar, trav. Alltså Memphis var så duktig. För han är ju inte den bästa på att lyfta på fötterna liksom. Han brukar ju snubbla på bommarna när han bara är på marken. Och nu var de ändå uppsatta lite liksom. Och han var skitduktig, så det var roligt. Och vi hade det trevligt allesammans när vi red, lite busiga hästar. Memphis blir rädd för duvor vid ett tillfälle och skena lite, men annars så. Kalis. Och min. Vad är det vi Kasper? Det här är då glutenfri. Som ja, mozzarella, jag tror det är pesto. Så det blir spännande. Jag har ätit den här, för den finns också i icke-glutenfri. Och den var jättegod. Och jag brukar inte gilla pesto. Så fort det går. Ja, så fort det blir grej. Okej. Hej, älskling. Jag håller på att göra mig redo att gå och lägga mig. Och nu ska jag ta den här masken då. Och så ska jag ta ett tunt lager. Och smörja in ansiktet med. Som en kräp typ. Så ska det få ligga på hela natten. Mina fransar blir verkligen överböjda av lashliftet. Jag hoppas att det lägger sig. Alltså mina fransar, de är inte lifted. De är för sjutton curled. Well well. Men nu ska jag ta och gå och lägga mig. Och det var kul att vara tillbaka på The Tube. Så hörs vi i nästa video. För jag tänkte att jag kan vlogga imorgon också. See ya!